Hej du svanen, nu står du nästan på land med sån. Hallå där. På fjädrarna ser det ut som. Ja. Det verkar ju också öva. Nej. Hej du. Ta det lugnt. Nice. Det är lugnt. Undrar vad svanen ska göra sen. Den andra kanske också ska putsa sig. Ja, man vet aldrig.